Ja, kom in! Hej, Ben. Varsågod, ta plats. Hej, ja, Henrik. Jag går på dom. Jag har sett hit på mig. Ja, kom igen. Men kör inte. Det är inte heller dag. Ja, god dag. Jag får den nu. Ja, det är bra. Varsågod, Sack. Hallå, vad heter du? Jag heter Eben. Ja, det är glömme. Vad är det? Här är laxen. Jag drar igen. Okej, tack för idag. Varsågod. Mamma sände mig tillbaka för det här inte jag. Ha ha ha!